Tjena. Som man pratar in där liksom. Hej, sitter här med Sandra Lindberg från det spektakulära spelbolaget Quickspin. Du är HR-chef och du ska ge 5 tips om hur man lockar eller rekryterar fler kvinnor till ett växande teknikbolag. Mm. Nummer ett. Se över er företagskultur. Det handlar inte bara om siffror på män och kvinnor, utan det handlar om att skapa rätt förutsättningar, lika förutsättningar och vara verkligen en jämställd arbetsplats. Det är ju liksom värt en hel podd. Verkligen. men det är klart, det måste börja där. Ja, nummer två. Nummer två är att ta död på jargong och myter inom IT. Det är en starkt manlig kodad bransch. Mm. Men lyft förebilder som är kvinnor också. Och visa att det finns variation. Ja, och det finns ju faktiskt många. Verkligen. Alltså, det är ju 60 000 kvinnor. Mm. De ska synas mer. Ja, precis. Mm. Nummer tre. Nummer tre är att se över annonsmaterial. Det handlar om att... hur man marknadsför sig. Finns det kvinnor med på bilder som man publicerar? Hur skriver man annonstexter? Det är jätteviktigt. Mm. Nummer fyra? Nummer fyra är att skapa rätt förutsättningar för både män och kvinnor. Det kan handla om flextid, jobba hemma. Men skapa en plats där man kan vara i olika faser i livet. Just det. Nummer fem? Det är att jag tror att det är jätteviktigt att någon i ledningsgruppen driver den här frågan. Mm. För att sätta KPI:er och följa upp på chefsnivå. Just det. Och faktiskt ta det på allvar. Mm. Superbra. Tack så mycket. Varsågod.